I den här videon ska vi göra något lite annorlunda. Vi ska nämligen ta en titt på en tomt som redan finns. Som en fantastisk person som heter Gwendolyn 1973 på galleriet har gjort. Den har lite saker som jag inte har. Bland annat resan till Batu-paketet som jag inte har köpt. Så vissa grejer kommer kanske inte ser ut exakt som man ska. Men Gwendolyn har i alla fall sagt att man måste använda objektfusket innan man placerar ut själva tomten. Så då tar jag det helt enkelt. Anledningen till att jag visar den här tomten på det här sättet är för att den ser så himla tråkig ut i galleriet. Men den är jättefin. Det är en övergiven byggställe helt enkelt. Den är inte byggställe utan jag menar en vad heter det på svenska campsite? Lägerplats. Ja, en övergiven lägerplats kan man kalla det för. Och man ser här, det är jättefint. Det finns en gammal lekplats. Det är en massa gräs och sånt överallt. Här ser man en av campingstugorna. Allt är övergivet. Det har stått här sedan länge. I beskrivningen skriver Gwendolyn att det ryktas om att det finns spöken här. Det finns en husvagn också. Husvagnen är från Debug. Och samma med till exempel den här bilen. Den här gamla skrotiga bilen. Och här har hon gjort som en gammal damm. Med en massa gamla skruttiga saker. Här ser man, titta här, hon har varit jättenoggrann och satt dit smuts och saker i badrummen. Och spindelväv och ja, ni ser, här är det något djur som har varit. Här ser man lite spår. Och här var det tydligen någon tapet som jag inte hade. Men det gör det nästan ännu bättre. Det får se ut som om det här inte riktigt hann målas klart. Innan den otäcka händelsen skedde. Som fick det att bli övergivet. Och jag kan inte ana hur lång tid det måste ha tagit att placera ut allt det här gräset. Alltså det måste ha tagit hur lång tid som helst. Och så här ser byggnaderna ut. Jag gillar verkligen den stora flaggstången här. Det är ett genidrag. Som får det att se ut som en campingplats. Och sen till exempel de här många brevlådorna från, jag tror det är Paradisö. Och en väldigt lyktstolpe och allting bara, ja. Ah, det är så perfekt. Ni kanske undrar hur jag kan säga att någonting som är så skrotigt och trasigt som det här är perfekt, men det är det. Det är så himla snyggt. Jag gillar sånt här när det är lite skrotigt och trasigt. Som ni kanske har sett i en av mina senaste videos. Där har vi en liten grav. Eftersom den hemska historien involverar att en liten flicka tyvärr dog. För det var en ganska hemsk bakgrundshistoria, den här campingplatsen. Och jag gillar såna här lite skrotiga, trasiga saker det finns. Visst att det är kul när det är fint och så också. Men
Ibland behöver man lite omväxling och då kan det vara trevligt med någonting som är lite, ja, men lite skrotigt och trasigt och snett och vint och inte så där himla perfekt och putinuttigt hela tiden. Det här stället påminner mig om platser man kan hitta i ett annat spel som heter Fallout. Fallout-spelen utspelar sig. Fallout betyder alltså sönderfall, som radioaktivt sönderfall. Och de utspelar sig i en framtid där allting är ungefär som man tänkte sig att framtiden skulle se ut på 1950-talet. Det finns robotar och flygande bilar och så, men tyvärr har det skett ett stort atombombskrig. Så hela Amerika är ett stort, ja, sönderbombat och det finns mutanter och gamla byggnader som står kvar sedan innan kriget och allting sånt där. Just det här påminner mig väldigt mycket om den typen av platser man kan hitta. Att det är överväxt allting och allting är liksom skrotigt och trasigt, men det är som att det bara har lämnats där. Det finns inga människor kvar. Det är helt övergivet och öde. Och det är någonting som jag gillar väldigt mycket i den här så kallade postapokalyptiska genren. Det kallas post, alltså efter apokalypsen har skett. Alltså atomkriget. Så ja, det här var en liten kort guidning av Gwendoline 1974s fantastiska bygge, The Abandoned Campsite. Jag gillar verkligen det här för det visar sån kreativitet och att göra något annorlunda som man inte brukar se i Sims. Jag menar, jag gör också såna här fina, moderna eller gammaldags, men liksom fina, rena, hela byggen. Inte så mycket som är trasigt och smutsigt och gammalt och ruttet. Men här har hon verkligen lagt manken till och fått till det riktigt, riktigt bra. Då man kan se liksom hur stället har sett ut när det var fint. Till exempel innan det fanns ett nedfallet trädstam här. Och innan det var en massa gräs och sånt överallt. Utan man kan liksom se hur det var förr när det var en fin, trevlig campingplats dit man ville åka. Nu har den ju blivit helt övergiven. Och ja, det var väl det jag ville säga. Vi kan se hur det ser ut på kvällen. Eller på natten, då ser det lite läskigt ut. Titta här liksom. Vi har lite lysande svampar och lite andra lysande. Det lyser lite här och där från lampor och lyktor. Det gör sig jättebra på kvällen faktiskt. Men problemet är att det ser jättetråkigt ut i galleriet. Då ser man inte hur snyggt allting är. Ni vet, de här bilderna som spelet själv väljer ut åt en är ju inte alltid de mest representativa för själva bygget. Jag önskar så att man kunde välja sina egna bilder. Det skulle vara jättebra. För då kan man ju som den som har byggt huset välja de bästa vinklarna som är mest, ja, mest smickrande och som bäst visar det man vill visa. Helt enkelt. Och ja, det här är The Abandoned Campsite av Gwendoline 1973. Och jag vill tacka henne så jättemycket för att jag får tillåtelse att göra den här lilla showcase-videon av hennes bygge. Och jag hoppas att ni har gillat videon också. Och ja, detta var allt för mig den här gången. Ni sitter på Trassel 242 som har recenserat, eller ja, visat upp ett bygge av Gwendoline 1973. Tack så jättemycket för att ni tittade. Ta hand om er. Och jag hoppas att ni har en fantastisk dag. Tack för mig. Hej då.